Och dessutom så nu är det OS på att kaffe precis och ätit omelett innan. Och när jag äter också det så kommer jag linka ner här. Jag får en pizza nu på andra. Oh my god! Alltså, check på den. Alltså, ha det bäst nu. Från mig och min familj här hemma. Den som är utan sommar. Så ses vi nu snart igen. Och ha det så bra nu. Och nästa år så fyller jag 25. Och Tindra fyller 22 nästa år. Så missar inte dem. Bara så här som de vloggar. Ha det bäst nu. Jag älskar. I love you. Bye.